Det här är vår populära rundstrålarantenn GOA03. Och anledningen att den är så populär är att den kostar inte så jättemycket mer än till exempel en magnetfotsantenn. I botten här så har den en N-kontakt och till den kan man då koppla en kabel. Vi har till exempel 2,5, 5 meter, 10 meter i vårt sortiment. Och den här antennen den monteras då mot en vägg eller mot ett maströr till exempel. Och den här ger en förstärkning på ungefär 2-3 dB. Och det ger alltså en viss förbättring gentemot att ha till exempel en antenn monterad direkt på en router. Framförallt om man får upp den på fasad till exempel. Den här antennen den täcker ungefär från 700 MHz upp till 2700 MHz. Så den täcker alla GSM, 3G och 4G-band. Ska du använda den här med 4G till exempel så rekommenderar vi att du monterar två sådana här antenner. Och då brukar man säga att man sätter dem ungefär med 30 cm avstånd på det här sättet. Det är så man monterar den här typen av antenn. Den här antennen fungerar också med de låga wifi-banden eftersom den täcker 2,4 GHz. Mer om den här antennen och andra antenner i vårt sortiment kan du läsa på vår hemsida www.induowireless.com eller slå oss en signal på 08 659 4300 så diskuterar vi gärna antennen med dig. Tack och hej!